Tjenare, nu händer det. Du är väl med? Nu förstår du. Så är vi ju i tider där många av oss tänker, hur kan vi hjälpas åt för att göra världen lite bättre? Det finns ett enkelt sätt. Vänta, ska du få se. Det är ju så enkelt egentligen. Allt du behöver göra är att göra en high five och så lägga ut det där fotografiet på Instagram eller vad du vill och så bifoga hashtaggen 5 för 5, så ger ett företag 5 kronor till Svenska kyrkans internationella arbete. High five! Klick! High five! Klick! 10 kronor, 2 bilder, så enkelt är det. Och glöm inte, du måste ha en öppen profil. High five!